Det är rätt mycket hyckleri när det kommer till barnarbete i Sverige. De flesta, till och med som sitter här av oss runt det här bordet, har ju strumpor som på något sätt är inblandade i företag som har barnarbete. Sen så tänkte vi att om vi sätter in svenska barn här i ett svenskt sammanhang så kanske man kan väcka en debatt om det här. Var resultatet av dagens audition ska sändas är inte helt klart. Idag handlar det mest om att hitta rätt skådespelare i rollerna som hårt pressade barnarbetare. Ni vet att ni får inga pengar om ni inte ser klart i tid. Alltså vissa barn märker man ju att de fattar att det här är skådespel. Andra kanske blir rädda för Simon. Och när man ritar till så märker man vilka barn som kommer gå vidare till omgång två helt enkelt. Hur tyckte du det var att få spela här nu när grabbarna kom in och bossade lite mer? Det var lite spännande faktiskt. När man sitter här och gör strumpor fast det går inte så bra nu. Går det inte så bra? Nej, jag får inte i tråden igen. Frej Larsson och övriga i produktionen var nyligen också på plats när en man som uppgav sig vara Jesus dök upp under den tv-sända gudstjänsten i Växjö domkyrka. En händelse som också den kan hamna i programmet. Alltså när vi satt i kyrkan och Jesus stormade in, det var inte en så jävla liten grej liksom. Det kändes rätt stort. Vi hade ju ingen aning om att han skulle komma in där, men det... Vi får se helt enkelt om det är någonting vi kan väva in i vårt tv-program, men vi kan inte lova någonting.